Tjo bubben. Vad gör du? Nej, kolla serie. Ser du ut att bada? Ja. Mår du bättre? Ja, vi har försökt att bada igen. Ja, gött. Nu blir det där bra. Hej Jesse. Hej. Är det bra? Jag heter kyckling. Ja. Följer du med eller? De här är bakkläder. Ser ut till Hult. Har du tandvätska? Tandvätska? Ja. Nej. Jag tänkte att vi skulle grilla lite korv. Ja. Ja, det är gott att grilla tänkte jag. Ja. Hemma hos Andreas. Jess. Ja. Ska du bara handla ut till dig? Nej, jag bara tar den här då. Vilka båda trosor då? Ja. Vad sa du? Va? Vad sa du, Jesse? Jag sa att jag hade bara ett rom för då. Men vi åker hem och till henne och hämtar bikinis. Gör du då, Jesse? Ja. Just det, jag glömt att inladda den här vloggen. Tjena allihopa! Är det bra? För mig är det strålande. Det är ju gott väder och... vad fan är det? Nationaldagen då? Sveriges nationaldag, ja. Ja, visst. Jajamän. Så, toppish på livish. Nej. Du gamla rufria, du smällfeta ko. Nej, så går det inte. Du tysta, du glädjerika sköna. Sol, din himmel, dina ängne gröna. Din sol, din äng... Nej. Äng... Nej, nu sjunger jag fel. Fan. De diskuterar här om de ska bada eller inte. Men det är självklart de ska. Du måste bada, Jesse. Fattar du det? Jag kan ta bort. Japp. Just det, där hänt något helt otroligt. Offentligt nu är att jag ska flytta till antingen Uppsala eller Stockholm. Och jag kommer börja arbeta på Arlanda. Fått jobb där. Jag säger inte vilket företag det är, men det offentliga fallet jag kommer flytta. Så otroligt gott. Få en ny start. Ny perspektiv. Det nya utmaningar. Det blir gött. Well, det kan jag göra. Jag får ta en plats. Det var inte så mycket folk ändå. De taltade tydligen här igår, såg jag. Massa ungdomar. Ja, jag vet. Var det inte det? Det var många av dem. Drack de eller? Nej. Oh. Hult, sommar. Sommar, vad heter det va? Jättefint, jag tror det här är lätt. En av Kristians finaste badplatser. Eller måste jag sitta på bryggan kanske? Ja, det är rätt fint i vattnet. Nej. Jag vet att det finns en strand där bredvid. Den är inte alls lika stenig i botten. Ja, de har en bänk där också. Det är rätt soft här ute ändå. Ja, jävligt. Fint. Finns vän jag ser det? Ja. Ja, du skulle ha bada Jesse eller? Åh oh, vad fint. Vad sent till då? Ja. Åh oh, vad fint. Vad vackert. Kärlek. Här sitter jag själv. Tredje jule.
Just det. En månad kvar tills jag flyttar in va? Kommer det tomt utan dig? Ja, det är samma brorsan. Det är så här. Det är nog det värsta typ, så här man bara gör någonting typ. Med någon och så, ja just det. Jag tror det är din tandare. Mina vänner bor inte. Ja, det är fan min tandare ju. Tack. Är det någon av er som vill ha min, ta över min lägenhet, så är det bara att skriva ett PM till mig. Det är Linnés som äger dem. Jag kommer överens med dem att hittar jag någon som vill ta över så går det bra. Men då får det gå via mig först. Och sen via dem. Så skriv till mig om ni vill ta över en fin etta på 45 kvadrat. Nyrenoverad. Så fick jag det. Det är så stort. Va? Där hade jag tänkt att skola slut. Så på det då? Det är för stort. Vart har du köpt? Maxi. Vad fint. Om du kan ju förlänga den hit vet du. Ja, men det, jag får inte till den knäppen. Så ska vi se hur jävla stor den blir. Men... Oj. Ja. Det är bara att ta av på något sätt. Kapa. Det är inte så jättestor. Sånt där kan inte jag med. Hur många grader tror du att det är i vattnet då? 20 kanske. Jag tror inte det är så farligt när man väl är i. Sjunde gången blir jag bada i år. Det är helt otroligt. Ja, förra året jag badade ingenting i Sverige. Nej. Fan. Ja. Det är bra. Good times. Andre, jag gör en bra video här så snälla. Nej. Snälla. Jag får på en spel. Jag ser. Snabbt då. Vågar du? Ah! Är inte jag på dig då eller? Nej, för du gör helt enkelt med utan att du vet det. Du är fan en skitpunkt ju. Jag träffar ju inte ens, jag måste få ta en riktig... Nej du! Pern. Här är det jättebra ställe. Nej, det är skitpunkt. Det är grillningsförbud denna period. Fan vad löjligt. Fan. Här har vi en grill som fungerar. Och så får man inte grilla. Ja, men de kan vara hemma en timme till. Och jag bara... Just det, de måste ha det i stegen nu så... Kan man ju hoppa därifrån. Nej, jag får inte hoppa därifrån ändå. A pussy! Du kan hoppa. Alltså det är nästan bättre för då känner man inte så här. Kan vi ta oss? Den måste ju bli känd också. Vem är det? Kan vi ta oss den? Nej men du! Åh vi fan. Vad säger ni? Ska vi dra alla? Ja. Kan vi åka till Max och köpa lite färskpotatis och... Jesse? Vad har man till någon god marinad? Får vi kolla på Google kanske? Någon god marinad? Ja, har du, vet du det? Man blandar med... Det finns säkert såhär chipmarinad. Färdig? Ja, i flaska. Då har man marinerat. Ja, men då köper vi det här då. Så åker vi hem och grillar lite. Det blir ju myspys där. Vi hörs snart då. Ciao! Är ni tappat någonting? Farten. Oj. Har du märkt en sak, Andreas? Ja. Att dagarna går så jävla fort när man blir äldre. När man var liten så var man uttråkad så här då. Vad lång en... Va? Ja, du kommer märka när du går över 18 typ så här. Det går bara... Det går skitfort allting när man väl börjar jobba och så här. Så är det. Nej, vad gör ni? Ni röker lite. Nej.
Ska vi grilla? Snart är det perfekt glöd. Här var sitt. Åh, fy fan vad gott. Okej, vänta lite, vänta. Vi ska äta kyckling och färskpotatis. Det blir så gott. Har du inte färskpotatis annan? Nej. Fan. Så jävla gott. Aj, men din jävla apa. Det blir fan ont ju. Men ni håller på. Det ser gött ut. För färskpotatisen på spisen. Ja. Det är ju då. Vilka grejer som skulle jag ta ut va? Vi får ta det. Sen såserna och salladen kan vi ta sen när det är klart. Så inte... ja, det blir ju lysande, vet du, hur det känns in. Grillmästaren. Jajamän. För att det är solsidan. Var du? Det är gött. Gött att grilla ute. Mitt hår blir inget bra för badet du. Skitsam. Tiny. Jag kommer hinna bli kålsvarting om du pratar. Varför då? Den där vänder du inte. Nej. Alltså du får lite tempo vet du. Man vänder ena sidan och den andra. Du får gå liksom fort. Potatisen är snart klart tror jag. Om det här inte klart på långa väg gör vi. Det går snabbare. Mm, gott. Grilla och bada idag. Det är livet. Det är livet, mannen. Har du ortenkläder på dig då, eller? Ja, Adidas från topp till tå. Oh. Maktisch, ortisch. Okej, hörni, nu är dagens klipp slut. Och vi ses snart igen. Jag skulle gärna vilja att ni prenumererar på min kanal. Det skulle betyda jättemycket för mig. Vi ses snart igen. Ha det gött. Tack för idag. Ciao.